Ja, det här är magiska bilder från en film som jag tror kommer bli otroligt stor. Det här kommer bli sommarens film, kanske årets film, vad vet jag. Den handlar om Gyllene Tider, som ju alla har en relation till, ung som gammal, och deras raketkarriär på 80-talet. Och Per Gessle, som ju är Gyllene Tiders frontfigur, spelas av ingen mindre än Valdemar Wahlbeck, som sitter här bredvid mig. Välkommen! Tack så jättemycket. Ja. Hur är läget? Jo, det är bra. Det är kul att se alla de här bilderna. Jag har inte sett dem. Så det är främmande att se sig själv på sån här stor duk, men de blev rätt bra en del. Alltså de är jättefina, och filmen är faktiskt, jag har ju fått förhand se den. Den har ju premiär 1 juli och filmen är riktigt, riktigt bra. Och du gör, det är inte riktigt skådespelardebut, men ändå i en så här stort sammanhang. Ja, men så här professionell är det verkligen debut eller så. Och det kan man inte tro när man ser filmen. Tack så jättemycket. Ja. Mer om det om en liten stund, för att nu har det kommit till den här punkten när vi skickar över ljud och bild till Axel som ska dra en liten bakgrund. Okej, nice. Så här ser filmaffischen ut till Sommartider, som alltså har premiär den 17 juli. Handlar då om Gyllene Tiders resa från garageband till Sveriges största popband. Men det är inte bara glädje och framgång. Filmen innehåller också en hel del svärta, bland annat när Per Gessles pappa går bort samma dag som bandet får skivkontrakt, och så den tragiska spelningen i Blekinge 1981 när 3 fans trampades ihjäl. Men musiken är såklart i fokus, och det stora genombrottet kom 1980 när man släppte listettan Flickorna på TV2. Vi kan ta och kika på ett klipp från filmen som handlar om när man kommer på den här låten. Kommer hem helt desperat, har jobbat som fan. Rapport med sport och väder, snart är de där. En blick som får mig att falla, och gud, jag tror jag är kär. Sjöng han precis sätta på Flickorna på TV2? Ja. Det är jävla fyndigt. Bra. Ni såg ju där, bland skådespelarna finns en hel del bekanta namn, och dessutom har många av dem en speciell sak gemensamt, nämligen, som ni ser här, kända föräldrar. Valdemars pappa är ju komikern och skådespelaren Peter Wahlbeck, och i filmen så spelar även Jesper och Mia Parneviks son Phoenix och Magnus Hedman och Magdalena Grafs son Lancelot. Den 17 juli är det alltså dags för premiär, och det kan nog bli en hel del gåshud. Filmen är full av livespelningar, och då är det svårt att tänka på det här. Ullevi 2004 när Gyllene Tider slog publikrekord. 58 977 personer, tror jag, sjöng med i den här klassikern. Det är så absurt när man ser bilderna från den där spelningen. Att få uppleva det där och stå där på scenen. Ja, det var ju faktiskt alltså, nästan som på riktigt när vi stod med... Det var, alltså, statisterna var fantastiska på inspelningen, och när vi var på Liseberg eller här i Stockholm eller någon folkpark och sådär, att de tog i för kung och fosterland, och då känner man sig lite som en rockstar ibland faktiskt. Ja. Det kan jag tänka mig. Ja, det var kul faktiskt. Men det är också, alltså jag menar verkligen det där med att det slår igenom. Jag tror att det är en fantastisk historia, det är en jättefin film, men det är också alla har en referensram till Gyllene Tider på något sätt. Det löper liksom genom alla generationer. Ja, det kan jag tänka mig. Alltså, mina föräldrar har ju verkligen en koppling till dem, och speciellt som Halmstadbo eller så har man ju extra stor koppling till dem, och till och med min brorsa, han är ju 16, ska fylla 17. Jag har spelat de varma låtarna hemma i huset när jag repade inför filmen och sådär. Och till och med han har börjat lyssna på dem nu. Så att, det bara fortsätter. Ja, jag tror det. Generationen kommer att, speciellt efter filmen kanske.
Men du sa så här, jag frågar, för det är din debut va? För jag vet att du håller ju på med film och musik och du är ju väldigt konstnärlig och estetisk. Ja, eller vad alltså, man ska säga. precis. Alltså, jag började i Halmstad, alltså det är ju Halmstad sådär. Man har börjat på kulturskolan och med teater och så går det över till sång och sådär och så körer och så. Sen när man började gymnasiet så höll jag på med film och pluggade på Sturegymnasiet i Halmstad. De har en filmlinje i Halmstad för gymnasieelever. Alltså. Och, där pluggade vi. Och jag skrev min egna film och gjorde film och vi var uppe på nätet. Det var det är en galen tid i livet. Alltså. Men där lärde jag mig verkligen, eller försökte i alla fall förstå mig på det här med filmskådespeleri, filmyrket, alltså hur man arbetar med en kamera och sådär. Ja. Hur kom det sig att du sökte rollen som Per Gessle? Nej, men alla i Halmstad gjorde det. Vi pratade faktiskt om det innan, alltså lite just det där att det var något fantastiskt då. Man hade hört att, speciellt när man pluggar film och håller på med skådespeleri och sådär, att shit, nu kommer den här filmen och då tänkte jag, fan jag har en chans. Jag har ju Halmstad-dialekt. Sen åkte man dit, alla var där, alla kompisar som man liksom någonsin har träffat eller haft liksom kontakt med från något skådespelaryrke, alltså så här, i Halmstad. Och, ja, det var faktiskt vackert. Det var 2 år sedan nu typ. Ja. Och alla var där? Kanske till och med sådana som inte egentligen var skådespelare? Ja, det vet jag inte. Jo, men det tror jag nog. Alla var ju där. Det var ju liksom, nu händer det att de ska göra en film om Gyllene Tider i Halmstad. Och de sökte ju Halmstad-folk. Så att alla var ju verkligen där. Alltså. Ja, det var fantastiskt. Och sen så fick du rollen. Alltså huvudrollen. Ja, jo, det trodde jag väl. Ja, alltså, inte riktigt kanske, men... ja, det var ju fantastiskt att få liksom spela. Eller, ja... Det tog väldigt lång tid att förstå att det var på riktigt, tror jag. Alltså det tog... jag minns när jag pluggade på Balettakademin i Göteborg på musikallinjen. Och så det hade gått ett halvår och då så ringde de någon dag och sa liksom att ja, nu har du fått rollen. Och då förstod man inte riktigt vad det handlade om. Det var ju ingen som man kände som var med i produktionen. Det fanns ingen... man förstod inte allvaret riktigt förrän nu, tror jag. Eller så här, nu förstår man att shit, det kommer en biofilm snart om man är med i den. Ja. Och det är fantastiskt kul faktiskt. Kan vi inte bara kika på ett klipp till? För det är roligt att se. Vi kikar på ett till. Är inte det här Gyllene Tider? Jo, men jag sa att jag skulle börja i Gyllene Tider. Men jag då? Alltså, va? Hur gammal är du? 18. Göran. 17, jag är 17. Göran. Okej då, jag är 16 men jag fyller om en månad. Ja, alltså han är bra. Vi kan ju testa i alla fall. Ge en chans. Ja. Ja, vi kan ju testa då. Tack. Förresten, är det okej om pappa stannar tills jag känner mig trygg? Jag bara skojar med er. Nu när vi satt och kikade så säger du så här, gud, jag har inte sett de här. Ja, alltså du vet Barnhögskola, du vet Balettakademin, de kör hårt med oss. Du har liksom inte ens sett, alltså du har inte sett hela filmen färdig och klar och klippt liksom. Alltså de har frågat flera gånger och sådär, men jag har haft skola och mot slutet mot sommaren och sådär, man jobbar hårt med man har olika föreställningar och sådär, man har inte hunnit bara, men ja. Du måste vara jätteförväntansfull att få se den. Ja, men jag tycker att det ska bli väldigt nyfiket. Det är kul också att se den på stor duk direkt för första gången och med folk i publiken och känna den här nerven på något vis. Det ser jag jättemycket fram emot faktiskt. Vad har du för relation till Per Gessle? Ja, alltså den har utvecklats nu. Först var han ju liksom en ikon på något vis i Halmstad och det är han ju fortfarande. Och... men nu har man nästan lärt känna honom på något vis och då blir han ju den här Halmstad-snubben som bor borta i Tylösand på något vis. Som är som en, jo. Men är du pirrig inför premiären? När är det premiär? Ja, det var juli. Ja, 17 juli. 17 juli. Det är premiär.
Är du nervös? Eller känns det lugnt? Ja, men man är alltid lite nervös. Alltså, det är ju hela Halmstad, eller ja, hela Sverige kommer ju se den i alla fall. Det är roligt att du säger hela Halmstad kommer se den. Jag tror att många i hela landet kommer se den. Ja, men precis. Ja, men det kommer de göra. Och, så att, men det är klart man är nervös. Men Per Gessle har sett den och regissören har sett den och du har ju sett den. Sådär, så Och vi gillar den alla ja, tre. Precis. Många säger att den är bra så att jag glider på det. Eller så. Jag känner mig lite trygg i det. Men, och sen har jag spelat in den också. Så att, och jag vet väl att det är väl... Många scener är jättefina och det är sommarkänsla och det var jättekul att spela in den. Och det var skön vibe hela vägen. Så att jag tror ändå att det kommer falla på plats verkligen, tror jag. Alltså jag tycker det var så roligt att få träffa dig, Valdemar Wahlbeck, som alltså spelar Per Gessle i filmen om Gyllene Tider som har premiär den 17 juli. Spark i baken och hoppas vi ses snart igen. Ja, samma. Tack.